Jonathan. Välkommen in i spelet, Aron. Helt rätt. Nu är jackpot på Stryktipset. Ett spel från Svenska Spel, Sport och Casino för dig över 18 år. Stödlinjen.se. See you on Saturday. This is a DJ Wheel It Up exclusive. Sponsored by Mogu Mogu Monsters. Buckle in and pop some fingers. What? I fucking tied it, man. Oh, God. I was smacking.